plats för alla. Där trivdes var och en. Tiden tog en vändning år 1956. Porkala parentise skulle bli finskt igen. Området tömdes snabbt på spår av det som varit. Den mörka tunneln blev ljusare igen. Att åter se sitt hem medblev som en mardröm när allting var förändrat och ingen mer ser dit. Igen vuxna åkrar, hus var borta, skogen skövlar. Sen 1944 däremot cirka 30 000 invånare. Se brandliljorna, de blommar än idag. Det var länge sen nu. Då rådde krig, det råder ännu. Du fyllde 12, året var 1939. Vardagen levdes bort om fred och frihet. Så påtaglig var vinterkrigets anda. Din skola blev till krigssjukhus förvandlad. Fick blotta gyllene ord du fick dig lära. Ung som gammal blev under kriget lika värda. Utanför hemmet lyste halvmånen så klar. Dina bröder patrullerade med bössor av trä på axlarna. Bara 2 och 4 år förstod det krigets allvar. Du hörde när lillebror sa: nu
har ryssarna skjutit sönder månen. Skjutit sönder månen. Skjutit sönder månen. Månen, månen. Månen, månen, månen. Mellan Jakobstads alla sjukhus fick du färdas. Bud efter bud skulle med ilfart vidare bäras. Du var stafett på Sotaes sjukhus 6-2. Jäkärin marsi hördes bland telefonsignaler och lukt av lysol. Utanför hemmet lyste halvmånen så klar. Dina bröder patrullerade med bössor av 3 på axlarna. Bara 2 och 4 år förstod det krigets allvar. Du hörde när lillebror sa: nu har ryssarna skjutit sönder målet. Skjutit sönder. Som följdes av Sibelius Finlandia. Önskar jag kunde resa tillbaka till Österbottens 1800-tal. Ja, hur såg livet ut, hur levde man då? En annan var kvinnans roll, det kan jag väl förstå. Du kände starkt för hembygd och fosterland. I den tid då det ryska våldet härjade minsann. Du brann för kvinnors rätt till utbildning och frihet. Att kunna påverka sitt öde här i livet. Du visste betydelsen av fria ord. Fosterlande det var Almas skog. Bonito.
1902 ut i förryskningstida. Kvinnoka galen, du i Vasa driver. Du smugglar upp från Stockholm då förbjudna skrifter. Som fria ord, det var olagliga bedrifter. Du gömde pappren i inre fickor i din kappa. Dokumenten i underkjolens foder som du skaffa. Du satt ditt liv i spel, fick dem in i hemlandet. Där barn och unga flickor skötte utdelande. Du visste betydelsen av fria ord. Fosterlande, det var du, Alma skor. Även ber jag erinra om att min levnad infallit under en tidsrymd av så vitt skilda förhållanden emot den vi nu lever i det numera fria Finland. Att allt som då hände övergick oss under förtryckets och det ryska och det bobrikovska våldets tid måste för det nulevande släktet, hur sant det än är, nästan förefalla som en saga. Lottas värld när frihetskriget med hjälp av kvinnokraft utrusta vita sidan. Man är hem, du under kriget lärde känna en god vän du aldrig skulle lämna. Du sade att du levt i så annorlunda tider som idag kan verka som rena dystopier. En otröttlig aktivist var dag du levde. Kämpa för ditt land och folk, för självständigheten. Du visste betydelsen av fria ord. Fosterlande, det var du, Alma skor. Skor.
Det är rast, röst, rätt i
den 6 april 1918 förde morfar till Sveaborg. Okay.
historia skulle jag vilja berätta som tar oss till Kimoby. År 1904 där föddes en flicka, växte upp, hade en klar framtidsvy, gick i skola och fick lära sig att tänka för sig själv. Hade goda vänner och gick tidigt med i Lottas värdrörelsen. Ryssarnas grepp om landet var hårt ännu då, du var 13 år. Hästarnas hovslag det ekade när det red in på er gård. Det frågade dig om det fanns vapen undan gömda i ert hem. Visst hade pappa bössor i ladan, men du behöll den vetskapen. Tankar, tankar, otaliga tankar, segen var kasten i ankar. Barn av en sällare värld, finns det mål för er färd. Där fanns en ung man för dig speciell, ja han var med i skyddskåren. Hade samma tankar om liv och framtid som du själv. Så en Lotta och en skyddskårist förlovades 1925. Bröllop fick vänta. Han reste till Kanada och tjäna pengar till ett hem. Tre år senare återvänder en främling, ja. Visst var det han, så olik sig efter hårt skogsarbete i ett främmande land. Ni gifte er 1928, där stod ni nu hand i hand. Efter bara ett år hade ni ett hemma och framtiden i er famn. Bondgården och hemme, ja, allt stod nu klart. År 1939 i samma tider som kriget tog fart. Det var i oktober till hangefronten som vägen hans bar. Där hemma blev du kvar med tre små döttrar som saknade sin far. Om något skulle hända mig där ute, så vet jag att du tar hand om våra flickor.
du älskar den lika mycket som jag och vill deras bästa. Var det sista orden han till dig sa, inte kunde du tro att han aldrig skulle återvända. I brevet från fronten så skrev han, kulor susar förbi oss natt och dag. Ingen vet om vi ser morgondagen. Det var den 6 mars 1940 vid Viborgska vikens strand. In i Silahti fördes hårda strider. Det var där din käresta försvann. Det dröjde ända tills 1943, då hade de hittat en man vars dödsbricka avslöjade. Det var ju verkligen han. Det var han. En krigssänka måste hålla stark för barnen så gott hon kan. Så gott hon kan. Tankar, tankar, otaliga tankar, seger var kasten i ankar. Var av en sällare värld finns det mål för er färd. Utan nåder. Åren gick
hjälptes åt att släcka elden. Det bara är runt på gården. Rådde inte vatten spanna på den. Elins, Elins flicka. Elins, Elins flicka. Elin måste svälja sorgen. I Vasa fick hon jobb som sömmerska. Det var på ett bröllop i Karperö en sommar. Hur skön och spelar dragspel. En stilig kar med osynligt mörker i bagagen. Tiden gick, Elin gifte sig med Hugo. Alla var glada och hennes vänner ville väl. Det var mer än Hugo klara av, ja han var svartsjuk. Ilska dränkte han med spriten. Elin fick inga vänner ha mera den tiden. I Amerika bodde Hugo före kriget. Han kom tillbaka för att delta i strid. Elin hon tänkte då om han får återvända. Kanske slutar han med spriten. Får ett nytt början på livet. Reste Hugo för att finna jobb och hem ut i New York. I juni 47 då reste Elin efter för att vänta där på barnen. Du var nu 8 år, din syster och bror 11 och 13. Elins flicka. Elins, Elins flicka. I oktober var det dags för er att åka. Er moster följde med till Göteborg. Sedan helt alena ni gick ombord på båten Drottningholm över Atlanten. På vågande hav i 12 dagar. Sen var ni framme. Båten lade till i Manhattan. Ni satt på däcken med varsin kappsäck i hand. Då kom en okänd man och ni frågade var är mamma. Det var styvfar som er hämtat. Men det var ju på mamma som ni väntat. Det hade Hugo hämta Elin för att möta dem hon älskar mest av allt. På något sätt så hade hon fått reda på det ändå. Nu stod mamma där på kajen. Styrfar sa ni ska till ett barnhem. Thank you.
överklädd, bodde 9 år på barnhem. Syskon måste bo i skilda rum. En helt ny verklighet och språk fick ni lära. Tur det var ett bättre barnhem. Ni gick i skola. Det var slutet av 1940-talet. Lexington Avenue. Helt ny värda dagar för Elin och barnen. Kanske vinden vänder på riktigt. Ni gick i skola. Det var slutet av 1940-talet. Ni höll ihop ett gäng med goda vänner. Till Central Park och Orchard Beach. I ett hemkvarter där alla kände alla. Härliga tider på Manhattan. Oskyldiga fria levnadsdag. Jämna. Kunde vara oanställd i månader. Han blev så elak när han fick brännvin i sig. Spela dragspel mitt i natten så att ingen fick sova. Det var ju tanken. Var svart, sjuk och våldsam. Så det blev boskillnad i ett års tid. Lyckliga dagar för Elin och barnen. Som fick börja om på riktigt. Att ha ett tryggt hem är så viktigt. Slutligen den morgonen sa mamma, följ inte efter. Som om hon kände något på sig. Hon sa, släpp ingen in, jag låser. Försäljare, öppna upp butiker större. I kvarteret där alla kände varann. De såg Hugo möta Elin där på gatan. Han bar en låda med blommor på sin arm. Med raska steg gick Hugo mot huset. Elin sprang efter, rädd för vad som skulle ske. I blombuketten hade Hugo gömt pistolen. Först så sköt han Elin. Sen sig själv. Elins Elin.
var nu över. Det blev slutet på ert Amerika. Mamma var som tyckte hade många vänner. Det sa det var som att ha solsken. Solsken runt sig då hon kom. Gripsholm hette båten som for över Atlanten. Med dig, din syster och er bror, han stannar kvar. Det var 1952 och du fyllde 13. Allt du redan sett, du var ju bara ett barn. Allting var annorlunda i efterkrigets Finland. Du saknar mamma och er tid i Amerika. Thank you.
det som vi